Hej allihopa, nedräkningen är över. Nu är det dags för T12T, tillgänglighetsmeetup igen. Varmt välkomna. Hampus heter jag och introducerar detta från utomhus för att slippa eventuella bebisskrik. Jag är en av ett helt gäng personer som pusslar ihop de här meetupsen. Vi har Ida, Erik, Marcus och Per som har jobbat mest med just det här meetupet. Så extra tack till alla er och oss. Vi har 4 stycken talare, 4 stycken blixttal den här kvällen och jag kommer att introducera dem strax. Men först vill jag passa på att säga att vi, precis som alla meetups av rang, har vi en Code of Conduct som i korthet går ut på att alla ska känna sig bekväma och respekterade och inkluderade på våra events. Och det går att läsa om det på t12t.se. Om man skulle tycka att någon bryter mot den här Code of Conducten så kan man alltid höra av sig till mig eller någon av de andra arrangörerna, och våra kontaktuppgifter står också på t12t.se. Men nu introducerar vi talarna. Temat för dagen är positiva exempel och det kommer vara 4 stycken blixttal som är mellan 10 och 15 minuter långa. Och mellan varje tal så kan man chatta med talarna i YouTube-chatten om man ser på det här live. Först ut så kommer Sara berätta varför systemutvecklare på Spektrat är extra vassa. Per följer upp det med tillgängliga kartor på webben. Sen kommer Tommy och berättar om att personalisera mera. Och slutligen Lars om Colibrio Reader. Innan vi kör igång så ska vi tacka Knowit och Access Lab som hjälper till med lite meetup-avgifter, T12T-stickers, hoodies och annat smått och gott. Så tack till er. Och vill också säga att utöver det här meetup-eventen så finns vi på Twitter och Slack som T12T och även på meetup.com som T12T. Och så finns vi på Facebook om man hänger där som tillgänglighetstruppen. Så hoppas vi ses på de kanalerna. Men nu kör vi igång. Sara börjar. Hej! Vad är det som gör att personer på autismspektrat kan bli extra vassa systemutvecklare? Den frågan ska jag besvara. Jag ska också berätta lite om Asperger och autism, vilka styrkor som medföljer och vilka utmaningar som också kan medfölja. Och vilka lösningar som finns för att få bästa möjliga output. Sara Sadangani heter jag och jag jobbar som konsultchef på Unicus. Unicus är ett IT-konsultbolag inom systemutveckling. Vi levererar tjänster inom programmering, testautomatisering och kvalitetssäkring. Det som är unikt med Unicus är att alla våra konsulter har Asperger. Det följer väldigt många styrkor med Asperger som passar klockrent för våra uppdrag. Innan jag fortsätter och berätta om styrkorna som följer med Asperger så ska jag bara reda ut lite begreppen här när det gäller Asperger och autism. Det är faktiskt så att man inte längre kan få en Asperger-diagnos. Den togs bort för några år sedan, 2015 tror jag det var. Nu får man en diagnos på autismspektrat. Asperger är en del av autismspektrat numera. Och det är den del där man har normal till hög eller väldigt hög begåvning. Jag kommer kanske växla lite mellan autism och Asperger, men nu vet ni i alla fall vad jag menar. Ja, så tillbaka till styrkorna. Vad är det då för styrkor som följer med Asperger? Om man har diagnosen så är man också väldigt noggrann, men ofta väldigt analytisk, har förmåga att se detaljer, se mönster, man är väldigt strukturerad. Man kan jobba repetitivt, är väldigt uthållig. Och man gör saker lika noga när man gör det för
1000:e gången som när man gör det för första gången. Man är också väldigt ärlig och lojal. Det är också uppskattade egenskaper av en arbetsgivare. Men alla de andra styrkorna passar väldigt, väldigt väl för att jobba med utveckling och test. Som ni kanske förstår. Det är också vanligt att man har ett specialintresse där man kan typ allt. Och har man då specialintresset programmering så är man ju väldigt duktig på programmering också. Det man gör mycket av tenderar man ju på att bli duktig på. Så jag kan ju säga att de här styrkorna som jag räknade upp, de kan ju passa för många andra arbetsuppgifter också. Men vi på Unicus har riktat in oss på just systemutveckling. Så våra konsulter har diagnosen plus kunskap och förmågan till att bli duktiga inom systemutveckling. Det som är så sjukt, det är att trots att man har eftertraktade egenskaper, man har viljan och förmågan att göra ett bra jobb, så är det så mycket som 70% som är arbetslösa. Det är ett enormt resursslöseri. Och det är just det som är Unicus affärsidé. Att dra nytta av styrkorna och lösa den här samhällsutmaningen som det innebär att så många går arbetslösa trots att de har både vilja och förmåga att bidra. Varför är då arbetslösheten så stor bland personer med just Asperger? En förklaring är att med diagnosen följer också en extrem ärlighet och att man tolkar bokstavligt. Det här gör att när en person med Asperger tittar bland annonser och läser alla krav i annonsen, så kanske man tickar 8 av 10 av boxarna och känner att nej, men då kan jag inte söka för jag uppfyller inte alla kraven. Så redan där har man ju tappat många som inte ens söker. Sen så naturligtvis så kommer en del då kanske söka i alla fall. Och där kommer man till den traditionella intervjusituationen. Den är inte heller perfekt för en person med Asperger. I intervjusituationen så förväntas man köra lite small talk i början. Prata lite om väder och vind och kanske vad man gjorde i helgen, vad man har för intressen. Eller ja, att chitchatta, det är inte våra konsulters favoritsysselsättning. Man pratar gärna om arbetsuppgifter, man är väldigt målorienterad och uppgiftsorienterad. Men att prata om ditt och datt, där flyter liksom inte riktigt samtalet. Sen i rekryteringssammanhang så har vi också den här faktorn av transparens. Om man berättar att man har diagnos, kommer då rekryteraren att vilja anställa mig? Om man inte berättar, då finns ju å andra sidan en risk att rekryteraren sitter tänker att det är någonting. Men kan inte riktigt sätta fingret på vad. Men väljer bort kandidaten för att det var någonting. Så det där är orsaker till att personer med Asperger är arbetslösa i alldeles för stor utsträckning. Både annonserna och intervjuprocessen. Ja, jag har pratat om styrkorna som följer. Jag skulle dra lite annan fakta om Asperger också, så ni får det med er. Bara 1-2% av befolkningen worldwide är på diagnosen. Eller har diagnosen, är på spektrat. Och det är så i Sverige och det är så i resten av världen också. Sen så skiljer det lite hur mycket man diagnostiserar.
70% är arbetslösa i Europa och i Sverige också. Det skiljer lite upp till 90% i vissa länder. Och Asperger är ingen sjukdom, utan det är ett annorlunda sätt att uppleva världen, kan man säga. Man kan jämföra till datorvärlden, olika operativsystem som Mac och Windows. Det finns många kända personer som befinner sig eller har varit på, eller sägs ha varit på spektrat, som Greta Thunberg, Bill Gates, Steven Spielberg, har vi med Albert Einstein, Isaac Newton, Elon Musk. Det finns många fler män som har diagnos. Anledningen till det är oklar. Det kan vara ärftliga faktorer. Det kan också vara så att diagnoskriterierna är utformade på manligt beteende. Faktum är att andelen kvinnor med diagnos håller på att öka. Ja, så vad är då de vanligaste utmaningarna och hur är det egentligen en utmaning, eller kan man komma runt dem? Det rör sig ofta om tre huvudområden. 1. Social samspel och kommunikation. 2. Kring sinnesintryck. Och 3. Kring det oskrivna. Det som står mellan raderna. Men i rätt miljö så blir inte det här några större problem. Jag ska förklara lite mer. Nummer 1 då, kring det socialt samspel och kommunikation. Som jag var inne på tidigare kring intervjusituationen, så är det den mer spontana sociala kommunikationen som kan upplevas problematiskt. När det gäller att kommunicera kring en arbetsuppgift så är det inga problem. Så lösningen på det här kan ju vara ganska enkel. Men dels att man är transparent och berättar att man tycker att det är jobbigt i så här mingelsituationer eller sociala situationer. Och sen från arbetsgivarens håll så är det kanske inte nödvändigt att delta på middagar, luncher eller AVs eller andra sådana här mingelsammanhang. Kring sinnesintryck då. Det är ju egentligen att man har svårt att filtrera sinnesintryck. Man tar in allt. Och det är väl inget problem i sig, det är bara det att det tar energi. Så att en arbetsplats där det är mycket ljud och synintryck tar energi. Till förmån från annat då. Men man kan ganska enkelt komma runt det här med att ha hörlurar som stänger ute ljud och kanske tillåta att man sitter med keps och solbrillor. Det kan vara en lösning om ljuset är väldigt irriterande. Sen flexibla arbetstider kan ju hjälpa något enormt. Att inte behöva resa mitt i rusningstrafik underlättar. Så att man inte är uttröttad redan när man kommer till jobbet. Dessutom så har ju pandemin visat att det går ganska bra att jobba hemma också. Så att få göra det några dagar kan vara ett sätt att spara energi. Sen det här nummer 3 kring oskrivna regler. Och det som sägs mellan raderna, det kan vara utmanande för en person med Asperger. Och lösningen, det är att vara tydlig. Säg det du menar och mena det du säger. Svara på frågorna när, var, hur, med vem och varför. Svarar du på de frågorna, ja då är du också tydlig. Och vi får faktiskt höra av flera av våra kunder att sen de tog in en person med Asperger i sitt team
så har cheferna tänkt på att vara mer tydliga gentemot vår konsult och också varit mer tydliga gentemot hela teamet. Och då har de fått hela teamet till att prestera bättre. Så det är inte bara personer med Asperger som mår bra av att ha tydlighet. Ja, vad är då främsta fördelarna med att ha en person med Asperger i sitt team? Ja, dels att man får tillgång till de här skillsen. Någon som orkar jobba repetitivt eller någon som är extremt analytisk etc. Förra veckan så fick jag höra av vår kund 3, mobiloperatören, att vår konsult är enormt uppskattad för sitt arbete. Han har en förmåga som ingen annan att köta på och han är extremt uthållig. Ibland jobbar han då med manuella stickprov. Och ja, vår kund sa det att vi andra vi åker göra typ 7 stickprov. Sen, medan han kan göra 700. Som ett exempel. Han ger sig liksom inte, han är väldigt, väldigt nitisk och upptäcker också felen. Fast han måste gå igenom en massa data. Sen kompenserar han teamet på många andra uppgifter. När saker som inte de gärna vill göra, det gillar han. Så det blir ett väldigt bra komplement. Och liknande hör jag ofta av våra kunder. Vattenfall sa här förleden att vår konsult där, hon är som att trycka på start på en maskin. Och hon är liksom helt felfritt och gör det hon ska och liksom väldigt strukturerat och utan fel. Ja, nu undrar jag, hur har ni det på er arbetsplats? Är ni öppna för olikheter? Och hur tänker ni när ni rekryterar eller när ni tar in någon i ert team? Hur viktigt är det att följa mallen eller kan man få vara lite annorlunda och ändå ha andra kvaliteter att bidra med?
Hejsan, Per heter jag och jag ska prata om tillgängliga kartor på webben. För dig som inte ser så är jag en medelålders man med glasögon och en brun munkjacka som det står T12T på. Jag gillar kartor och det har bland annat att göra med att jag menar att kartor gör världen mer tillgänglig. Det är lättare för mig att förstå världen och att ta mig runt i världen tack vare kartor. Och jag menar att kartor faktiskt kan användas för att förhindra funktionshinder. Med lite planering så kan många undvika hinder genom att till exempel välja en rutt som fungerar med rullstol eller vad det nu kan vara som jag behöver ta reda på i förväg. Har ni sett att Googles kartfunktion har en sån möjlighet att välja just en rutt som fungerar med rullstol? Men själva kartorna kan i sig vara otillgängliga. Hur gör vi dem tillgängliga? Det tänkte jag titta på i den här lilla presentationen. Kartorna är ofta visuella och detaljrika och behoven, alltså varför vi använder kartan, kan variera ganska mycket för en och samma karta. En del vill ha den för att hitta, andra vill analysera världen och ytterligare andra vill, ja vad vet jag, titta på den för att det är vackert. Så det är inte så lätt att sammanfatta det här med en alt-text. Och faktum är att kartor är också undantagna i lagstiftning. Både DOS-lagen och den kommande tillgänglighetsdirektivet undantar kartor. Vilket gör att det här riskerar att bli en lite vit fläck på kartan när man får vara lite ordvill. Jag tycker dock att vi inte ska använda det här undantaget för mycket, utan även om vi inte kan beskriva en höjdkurva med text till exempel, så är det ju inget som hindrar att vi gör det lätt för den som navigerar med tangentbord. Alltså den som har en motorisk nedsättning och behöver tabba sig fram ska ju såklart kunna nå zoom-knappen. Och som ni alla vet, tillgänglighet är ju så mycket mer än alt-texter, även om den som är ny på området kanske mest tänker på alt-texter. Jag tror att vi kan tänka på kartan i alla dess olika lager, allt från färgval, linjer, texter, informationsplattor, sökfunktioner, reglage, rubriker och så vidare. På alla de nivåerna behöver vi jobba med tillgänglighet. Och jag har gjort en liten snabb lista med tips på hur ska vi göra kartorna tillgängliga. Jag går igenom den lite fort och börjar med att skriva tydligt vad kartan visar. Presentera varför är kartan där. Till exempel med en vanlig H-rubrik om det är webben vi pratar om. En innehållsdeklaration blir det för den som inte ser kartan. Som kan välja att hoppa förbi den eller att försöka ta till sig den så gott det går. Den som har en kognitiv nedsättning kan ha mycket hjälp av en rubrik som bara säger varför är bilden här. Det underlättar tolkningen. Men även om inte alla ser så är ju kartorna visuella och vi ska såklart jobba med visuell tillgänglighet. Precis som med allt annat visuellt material. Kontraster, jätteviktiga. Prova till exempel att skriva ut kartan i gråskala. Vad händer då? Går det att se skillnad på hav och land till exempel? Det är inte alltid det går. Det kan till exempel genom att rita in konturer med god kontrast. Eller så kanske vi behöver jobba med mönster. Både linjer och ytor kan ha mönster. Det var bara några exempel. Jag kommer ge en länk i slutet som ni kan läsa mer på om ni vill. Men hur gör vi reglagen tillgängliga då? Se till att det går att tabba till zoom-tangenterna som jag redan sa. Se till att det syns vilken knapp som har fokus för tillfället. Jag har varit med om kartor som tar upp hela skärmen på en mobil. Och eftersom kartor ofta går att panorera genom att swipa, så när jag drar fingret över skärmen, ja då flyttas min position i kartan. Men jag har inte längre möjlighet att scrolla på sidan, vilket gör att jag kan inte komma ner till det som ligger nedanför kartan. I praktiken så låser jag in användaren i kartan. Det finns en del fallgropar vi behöver undvika. Gör kartan begriplig. Vad innebär det då? Ja, till exempel visa lagom mycket information. Det kan bli väldigt plottrigt, det kan bli svårt att förstå en karta som innehåller för mycket.
Men ibland behövs det mycket information och då kanske det kan vara så att användaren själv får välja hur mycket detaljer som ska visas. Ja, det beror ju på situationen såklart. Visa var användaren är. Det är ju en väldigt effektiv modell för att hjälpa till att orientera sig och att tolka kartan. Så det här menar jag, när vi har möjlighet att använda användarens position så kan det ge väldigt stor nytta för den kognitiva tillgängligheten. Och då kan vi till exempel filtrera innehåll utifrån vad som ligger nära så att vi kan få bort från den här jättelånga listan med intressanta butiker eller vad det kan vara, så tar vi bara de som ligger närmast och visar det. Och så ska vi såklart erbjuda alternativ till det grafiska om det går. Några exempel. Här har vi en karta som visar nederbörd i Sverige. Den kan presentera som tabell, och för en del människor är det här ett mycket mer tillgängligt sätt. Det går lätt att navigera en välkodad tabell med skärmläsare till exempel. Men andra kan ha mer nytta av en sökfunktion. Många gånger så baseras kartan på en massa tabelldata och saker som är strukturerad information som går alldeles utmärkt att söka i. Och då kan vi kanske göra så att vi plockar fram rätt information från den där tabellen och visar det på skärmen samtidigt som kartan får zoomas in lite lagom till det området som vi har sökt efter. Det här är en bra modell som jag har testat åt en del myndigheter. Ibland passar det bättre att ha en lista med alla kontor eller liknande. Det här är en modell som bland annat Statens servicecenters tillgängliga karta använder, och den har ju de tagit fram tillsammans med ett antal andra myndigheter. Det kan ju också vara ett tips att jobba tillsammans med andra. Sen kommer en hel del teknisk innovation som kan vara nyttig för att göra geografisk information tillgänglig för den som har en funktionsnedsättning. GPSer med talsyntes är inte något helt nytt direkt, men i webbsammanhang är det inte så vanligt. Men det går ju faktiskt att låta användarens position utgöra underlag för vägledning som inte är då en tredimensionell eller tvådimensionell grafisk presentation, utan som ger små signaler efter vartannat för att visa var är jag och vad är nästa steg. Haptik, det handlar om att använda känseln, och det kan till exempel 3D-skrivare och vissa andra ganska avancerade tekniska lösningar kan användas för att ge möjlighet att utforska den tredimensionella världen med fingrarna. Gyro och kompass kan hjälpa till att känna av vilken riktning rör jag mig i, vad är det som finns framför mig. Så kan jag presentera det kanske med talsyntes. Ljudeffekter kan beskriva markunderlag, kan vara väldigt värdefullt för den som inte ser eller den som behöver rulla fram. XR, det är en förkortning som vi kommer höra mer framöver, inte minst i tillgänglighetssammanhang, därför att V3C jobbar med standarder för tillgänglig XR, och XR är då en lite kryptisk förkortning för VR och AR, alltså virtual reality och augmented reality och liknande lösningar. Och jag tänker mig att det här nya metaverse som Facebook har börjat prata om, det kommer ge anledningar för många att utforska de här uppslukande teknikerna, immersive reality. Och där kan det säkert ge både nya utmaningar och nya möjligheter för tillgänglig geografisk information. Och sist men inte minst så tycker jag att det är viktigt att använda kartor för att informera om tillgänglighet. Det finns till exempel en sajt som heter wheelmap.org. Där framgår tillgänglighet för personer med rullstol i publika miljöer och lokaler. Där kan vi själva lägga in information, det tycker jag vi ska göra. I västra Sverige har en databas som heter tillgänglighetsdatabasen, td.se eller t-d.se, med jättebra information om många publika lokalers tillgänglighet. Lägg in er information där. Och då är det till exempel sånt som ledstråk, hissars placering, handikappparkering, hörslinga, toaletters placering och liknande som kan underlätta och göra världen mer tillgänglig. Och därmed tackar jag så mycket för uppmärksamheten, och som sagt, det går att läsa mer på alla de områden som jag har berört på metamatrix.se/kartor. Jag ser fram emot era synpunkter och kommentarer. Hej hej!
Hej! Välkomna! Jag heter Tommy Fält och jag jobbar som digital tillgänglighetsexpert på företaget Usit. Jag tänkte prata med er några minuter idag om ett ämne som jag har nördat ner mig i senaste tiden, nämligen personalisering. Personalisering, det handlar om olika tekniker som användaren kan använda för att anpassa utseendet och beteendet på sitt gränssnitt efter sina egna behov. Och här kanske några av er hajar till redan på en gång och tänker, vad då personalisera? Jag trodde att vi skulle designa för alla så att, så att en design kan fungera för alla våra användare. Och här har ni inte fel. Och det är därför viktigt att börja med att poängtera att personalisering, det är absolut ingen ersättning för tillgänglig eller inkluderande design. Snarare så handlar det om ett viktigt komplement till tillgänglig design. För det är nämligen så att användare har olika behov och olika förutsättningar. Och någonting som en design som fungerar bra för några kan orsaka problem för andra. Så personalisering, som jag ser det, handlar inte om att införa något särskilt tillgänglighetsläge som gör att vi slipper bygga hela sajten tillgänglig för alla. Utan det handlar egentligen om att ge kontrollen över upplevelsen till användaren. Alltså släppa på den här lilla kontrollen som vi som designers och utvecklare själva vill ha för exakt hur gränssnittet ska se ut och bete sig. Och ge den här kontrollen till användaren och låta dem anpassa den efter sina egna behov. Så personalisering är en del av inkluderande design. Det ersätter inte på något sätt tillgänglig inkluderande design. Så idag så tänkte jag därför prata om 3 områden där ni kan möjliggöra för användare att personalisera gränssnittet och hur det kan se ut och vilka tekniker ni kan använda för att uppnå detta. Tips nummer 1, det handlar om skalbar text. Och det här är kanske den tekniken som har använts allra mest och som har funnits etablerad väldigt länge. Det handlar ju om att låta användaren ändra storleken på texten i gränssnittet i operativsystemet eller i webbläsaren och sen få den inställningen att slå igenom på alla webbplatser så att texten blir lättare att läsa. För vi vet att olika användare har olika preferenser kring storlek på text och utseende på text för att den ska bli så lätt att läsa som möjligt för just dem. Och här finns det inbyggda inställningar för att ändra teckenstorleken i alla våra webbläsare. Så det här exemplet är från Google Chrome, men det finns också liknande i Firefox och Edge och alla de webbläsare som vi använder. Så ett bra tips att testa är att börja med att gå in i inställningarna och ändra teckenstorleken från medium som är standard till mycket stor och sen se vad som händer med webbplatserna. Här kommer ni märka att en del webbplatser så slår det här igenom och andra slår det här inte igenom alls. Om vi tittar till exempel som ett exempel på den här Meetupens fantastiska lilla hemsida t12t.se så ser ni att den ser ut så här med grundinställningen. Och här är texten ganska stor och läsbar redan från början. Men om du ändrar teckenstorleken till mycket stor så ändras också utseendet på hela sajten. Så ni ser att texten har skalats om tydligt och har blivit tydligt mycket större. Och det gäller både rubrikerna, länkarna där uppe och huvudtexten. Och hur det här funkar är egentligen väldigt enkelt och det är ingen ny teknik utan det här har funnits väldigt länge. Men det handlar om att man ska använda relativa värden istället för sådana här fasta pixelvärden när man skriver in teckenstorlekarna i CSS-koden. Så istället för att sätta en fast grundstorlek på body, alltså för hela dokumentet, på 16 pixlar så kan man sätta den som 100%. För då kommer den anpassa sig när användaren ändrar den här grundstorleken från 100% till 150% till exempel. Och när man sedan definierar alla teckenstorlekar på andra textelement i gränssnittet och i sin design, så till exempel sina paragrafer, alltså sin vanliga text eller sina huvudrubriker, så istället för att definiera dem med fasta pixelvärden så definierar man dem med något som kallas för rem-värden. Och då är det egentligen att de refererar tillbaka till grundstorleken på dokumentet.
Så 1 rem är det här lika med 100%. Så det här gör då att all text kommer att skala om på ett korrekt sätt och ett snyggt sätt när användaren har ändrat sin stora textstorlek. Men i min erfarenhet när det gäller skalbar text och att gå över från att jobba med pixelvärden till skalbar text, så är de här små ändringarna, det är egentligen bara början och det är det lätta. För det svåra med skalbar text, det kommer senare. Det handlar framförallt om att ändra ett tankesätt. Så det handlar om att få designers och utvecklare att släppa den här pixelperfektionen som många kan ha. Där man som utvecklare och designer vill ha kontroll på exakt hur ditt gränssnitt eller din webbplats kommer se ut i olika skärmstorlekar och med olika devices, alltså olika enheter som användare kan använda den. För att när du gör det möjligt att skala om texten, då kan du som designer inte vara helt säker på exakt hur texten kommer att se ut för den faktiska användaren. Så det kan kännas lite jobbigt i magen, men det är också nödvändigt att släppa på den här lilla kontrollen till användaren. Och det handlar om att man istället ska börja tänka flexibelt. Så du måste sluta använda till exempel fasta höjder och bredder i designen. För det gör att om du inte vet hur stor texten kommer vara, då kan du heller inte sätta en fast höjd. För att om användaren har skalat upp texten så kanske den inte kommer få plats på din fasta höjd. Och då kommer den kapas och inte gå att läsa. Så istället så måste allting vara mycket mer responsivt och klara den här omskalningen. Om du ska veta om den här texten inte får plats på samma rad, hur ska den då hoppa runt och få plats så att det fungerar för användaren? Och det finns, när man tittar runt så ser man många hemsidor som använder den här tekniken på ett bra sätt, men man kan också se en del exempel på när det inte fungerar så himla bra, när man kanske inte riktigt har kommit ihåg det här i alla lägen. Och ett sånt litet exempel är från 1177 som är en sajt som i övrigt fungerar ganska bra med responsiv text. Men just det här menyn där uppe och det första innehållet, det här fungerar inte alls bra med skalbar text. För att när texten får stå större plats, då ser ni att den här menyn hamnar ovanpå huvudrubriken. Och ni ser också att det här första området med information, den får informationen inte riktigt plats, utan den börjar breda ut sig över innehåll som kommer efter. Så det här handlar snarare om att man måste komma ihåg att testa alla sina sidor och all sin design så att det faktiskt fungerar och så att det faktiskt skalar om och beter sig på ett förväntat sätt. Så för att lyckas med den här skalbara texten och stödja personalisering kring textstorlek så gäller det att man skapar nya rutiner kring hur man tänker både med design och med utveckling kring textstorlek, och sen också komma ihåg att testa i praktiken för att se till att det faktiskt beter sig så som man vill att det ska bete sig. För tips nummer 2 så tänkte jag prata om något som heter minskad rörelse. Och inspirationen för det här, det kommer från en fantastisk bloggartikel som Hampus har skrivit, där han har dokumenterat en Twitter-tråd där användare med faktiska funktionsnedsättningar har svarat på frågan om vilka är de största tillgänglighetsproblem som de upplever i vardagen på webben. Och någonting som slog mig när jag läste det var att väldigt många användare nämner animationer som ett stort problem. Så användare med ADHD till exempel tycker att det är svårt att koncentrera sig eller hitta innehåll om det är en väldigt stökig hemsida med många animationer i bakgrunden, även sådana som ska vara subtila. För det kan vara lätt bli distraherande och störande och i sig kan hindra någon att använda er tjänst eller webbplats. Så, men det som är intressant med animationer är att det finns nu möjligheter i våra nya de enheter, de operativsystemen som vi använder, som till exempel här iOS på en iPhone, men även på Android eller på Windows eller på Mac, så finns det numera systeminställningar för att göra det lättare för de personer som har svårt med just rörelse. Så det finns en inställning som heter minska rörelse eller ta bort animationer eller liknande som man kan aktivera, och då kommer operativsystemet sluta visa den här typen av animationer när det går från en sida till en annan. Men det som är intressant med just den här inställningen, det är att den här kan också du få låta slå igenom på webben. För att
det finns tekniker i CSS där du kan lyssna efter den här systeminställningen. Så genom att lyssna efter den här systeminställningen med en CSS-rad som heter prefers reduced motion är lika med reduce, så kan du skriva regler för utseendet för just de användarna som har angett att de föredrar mindre animering. Så du kan till exempel säga att alla animeringar på hela sajten ska vara jättekorta, i det här fallet mindre än 1 millisekund, alltså ingen tid alls. Och sen kan du säga att alla animationer som upprepas, de ska bara upprepas en gång, så att du har inte de här auto-upprepande giffarna och liknande. Och du kan också säga att alla övergångar från olika utseenden också ska gå väldigt snabbt. Så med de här 3 enkla reglerna någonstans i din CSS-kod så har du gjort så att de här små mini-animeringarna som kan störa vissa användare inte längre finns. Men när det gäller den här minskade rörelsen så finns det också 2 saker som man behöver tänka på. Och det är att du kan ha animeringar som faktiskt måste visas för att användaren ska få rätt bild av hur webbplatsen fungerar just nu. Så ett exempel kan vara till exempel en laddningsanimering, en laddningssnurra. För att om den står still för en användare för att användaren har stängt av rörelsen, då kommer inte de få den informationen om att gränssnittet laddas. Så det kan också finnas ett värde i att ha vissa animeringar som undantas från den här globala regeln att stänga av allting. Och i det här kodexemplet så är det här koden not essential animation som då undantar alla ställen där du har satt den klassen, att det här är en essentiell animering som är jätteviktig för att användaren ska förstå. Och det andra, och det kanske ännu viktigare med just den här tekniken, det är att förstå att den här tekniken är enbart ett komplement. Så bara att använda reduced motion, det kan aldrig rädda en otillgänglig design om du har videos som autospelar eller har väldigt störande animeringar som orsakar problem för användaren. För att vi vet att alla användare som har de här behoven kommer inte känna till att den här inställningen finns. Och den här inställningen är heller inte tillräckligt för att uppfylla VCAG-kraven. Så att det måste hela tiden alltid finnas en möjlighet att stänga av animeringar eller ännu hellre ta bort dem från första början om ni vet att de stör väldigt många användare. Men genom att i alla fall minska på de här mikroanimeringarna så kan ni göra gränssnittet lite mer tillgängligt och tillåtande för användare som föredrar mindre animeringar. Och för mitt sista och tredje tips så tänkte jag prata om något som heter högkontrastläge som finns i vissa operativsystem. Och det här är en möjlighet för användare framförallt användare som är synsvaga eller som är synskadade och som har problem att läsa till exempel svart text mot vit bakgrund, att anpassa färgerna till ett sätt som gör det lättare att läsa och urskilja och kanske också mindre störande. Så i Windows så finns det en systeminställning för högkontrast som man kan slå av och på. Och när man slår på den här så byts alla färger ut i hela operativsystemet till färger i en färgpalett som användaren själv kan definiera. Så här är det ett förslag på en färdig färgpalett där vanlig text är gul, där länkar är blåa och där saker som är inaktiverade är gröna. Men användaren kan lika gärna klicka på de här färgerna och bestämma själv hur det ska se ut. Och man kan också bestämma vilken bakgrund man vill ha. Så genom det här läget så får man en möjlighet att få en helt ny look på både operativsystemet men också alla webbplatser. Och så det här står igenom precis överallt och även på webben. Så om vi tittar återigen på den här lilla T12T-webbplatsen så ser vi att den har blivit helt annorlunda med en ny look. Så du kan se att texten har blivit gul, du kan se att länkarna har blivit blåa och du kan också se att en del bakgrundselement som bakgrundsfärg har tagits bort helt och hållet. Och det här, så som det fungerar så är det egentligen att operativsystemet skriver helt över färgpaletten som du har på din webbplats och byter ut dem mot de här färdigdefinierade färgerna. Och sen så matchar de alla semantiska element till de här systemfärgerna. Och vad betyder det då? Det betyder att länkar får en viss färg, knappar får en annan färg och vanlig text får en tredje färg.
Och sen så tar det här läget tar också bort det som den uppfattar som distraherande objekt. Och det kan vara till exempel bakgrundsfärger, skuggor med box shadow och dekorativa element tas bort helt och hållet för att de inte är nödvändiga för förståelsen. Då. Och det här betyder, i och med att den här baseras på vilka semantiska element som man använder, så betyder det att om man har byggt sin sajt rätt från första början så kommer det allra mesta fungera precis som det ska. För då kommer systemet veta vilken färg den ska sätta på dina knappar och länkar och texter i och med att du har använt rätt semantiska element från början. Men med det sagt så finns det också väldigt ofta ett behov att anpassa det här utseendet där det behövs. Så då finns det tekniker som man numera kan använda. Det här är ganska nya tekniker som bara funnits mindre än 2 år. Men det finns en CSS-fråga som heter Forced Colors där man på samma sätt som det fungerade med minskad rörelse så kan man fråga systemet, har användaren satt på ett högkontrastläge? Och då kan du sätta egna stilregler och eget utseende just för det läget. Och här skulle mitt tips vara att läsa på lite kring vilka tekniker som finns och vilka typiska utmaningar som man kan lösa och också vilka de här färgvärdena är som man kan använda. Så jag skulle säga att använd etablerade färgvärden och tekniker och läs på hos Microsoft som har dokumenterat tydligt hur högkontrastläget fungerar i Windows och se vilka färgvärden du kan använda. Så här är till exempel på en anpassning som man kan göra. Det är i högkontrastläget på alla knappar och alla dina kort, om du använder kort, så kan man lägga på en tunn genomskinlig border. Alltså en kant runt omkring. Den här kanten kommer att synas i det här högkontrastläget och det kan göra det lite lättare att urskilja klickytorna på klickbara objekt. Så det kan vara ett exempel på en anpassning. Och när man jobbar med högkontrastläget så är det viktigt i min erfarenhet att testa din design och testa ditt designsystem eller dina komponenter och sen lösa sådana små utmaningar på den nivån. För det kan vara små anpassningar som man behöver göra lite överallt. Ett exempel är till exempel knappar. Många användare kan uppfatta knappar som mycket lättare att se klickytorna om de faktiskt har en sån här kant som slår igenom. Och om du inte har en border på din knapp från början så kommer inte den få någon sån heller i högkontrastläge. Så där kan det vara ett bra sätt att använda den tekniken som jag visade nyss där du sätter en sån genomskinlig kant runt omkring. Ett annat klassiskt exempel det är såna här ikoner för att det finns en risk att ikonerna inte kommer att få rätt färg. Så där skulle jag se över alla era, framförallt om du använder SVG-ikoner och se till att de får en av de här systemfärgerna så att de faktiskt syns tydligt i högkontrastläget. En tredje utmaning kan vara till exempel sånt som där du använder färger eller liknande för att indikera ett dynamiskt värde. Så i det här fallet så har du en tabbnavigering där den ena tabben är vald och den andra tabben inte vald. I den vanliga designen så är det här markerad med en av profilfärgerna då. Men den färgen försvinner i högkontrastläge så här behöver du göra någonting annat för att den ska gå att upptäcka och i det här fallet så har vi lagt till en lite tjockare vit kant i högkontrastläget så att det framgår även här. Och slutligen så är typiska sådana här, om man har byggt egna radioknappar så är det till exempel, eller kryssrutor, så är det ett objekt som man behöver titta lite extra på. Så att färgerna överensstämmer och att det är tydligt att se vilka olika lägen som de här kan ligga i. Om de är ikryssade eller inte ikryssade eller om de är disabled eller inte disabled, alltså nedtonade. Så måste det också framgå i det här högkontrastläget. Och med det så tänkte jag sätta stopp. Det var min sista av mina 3 tips för personalisering. Jag tror som sagt, som jag sa i början, att personalisering kan vara en jättebra teknik att använda för att göra en redan tillgänglig webbplats ännu lite bättre och möjligt att anpassa för användarnas varierande behov och förmågor. Tack så jättemycket!
Kolibri Reader in the Alliverse of Madness med mig, Lars Wallin, medgrundare, produktägare etc. på Kolibri Software i Göteborg. Vi är en organisation som utvecklar Kolibri Reader Framework, som är en teknologi som hjälper organisationer som skolor, bibliotek etc. runt omkring på jorden implementera digitala läslösningar, specifikt för EPUB. Under det senaste året så har vi spenderat mycket tid med att implementera demoläsare som, för att vi ska lära oss lite vilka utmaningar som våra kunder stöter på när de ska bygga e-läsare, och specifikt då med fokus på de problemen som man kan stöta på lite när man ska implementera stöd för till exempel skärmläsare. Jag tänkte att jag kanske kunde visa lite vad vi har gjort i våran app. Det här är en demo av våran app som vi har släppt på Android, som är en läsare som vi har gjort vårt bästa att göra tillgängligt för Switch Access och skärmläsare. Så nu ska jag slå på den här. Som ni hör så har jag Talkback på. Det är därför den pratar med oss. Som ni kommer se så har vi implementerat stöd för att komma åt många av funktionerna i appen med hjälp av tillgänglighetsmenyn som man har i Talkback. Den finns också på iOS. Det finns inget motsvarande riktigt för desktop operativsystem, men det är väldigt handy för de här på de mobila enheterna. App details. Search bookshelf. All books. E-books for all. Towards an accessible Talkback actions. Add to favorites. Kan jag till exempel lägga till den här i favoriter. E-books for all. Towards an accessible digital publishing ecosystem added to favorites. Och så kan jag väl öppna den. E-books for all. Opening. E-books for all. Towards an accessible digital publishing ecosystem and producing born accessible EPUBs 27%. Colibrio Reader. Publication. Web view. Out of list. Use the Talkback Actions menu to access the Reading app menu. Active content has bookmarks. I och med det här så har vi talat om att boken öppnas, vilken position vi har hamnat på i boken. Vi har talat om för första gången nu hur man ska interagera med appen via Actions-menyn, och vi har också talat om att det aktiva innehållet har bokmärken. Och i det här fallet till exempel om jag vill ta bort bokmärket så kan jag göra så här. Så skulle jag iterera ner hit. Producing born accessible EPUBs. Remove bookmark. Bookmark removed from 27%. Producing born accessible EPUBs 27%. Add. Cancel. Colibrio Reader. Publication. Web view. Och därmed så har jag gjort en liten demonstration av hur vi har valt att implementera tillgänglighet via Actions-menyn. Ska vi se, lägga den åt sidan lite så länge. Nu då så har jag också förberett en liten lista av grejer som jag tycker är superviktigt och som kan vara användbart för att underlätta lite för er när ni jobbar med ett projekt. Det första som står här är någonting som ni ofta hör när ni kanske diskuterar tillgänglighet och ni är på föreläsningar och sånt. Det är bygg empati i teamet, och det är otroligt viktigt, för är det någonting som har framkommit under det här året så är det att det kommer kosta ganska mycket mer pengar. I alla fall om det är ett första projektet som ni gör, så kommer det kosta ganska mycket mer pengar att utveckla ett väldesignat system med en skön upplevelse för alla typer av användare. Så att där man lägger ner lika mycket vikt vid upplevelse för skärmläsare som man gör för en seende publik som bryr sig om animationer och hur mycket rundningar man har på sina hörn och vilken palett man har valt och så vidare. För att bygga empati så föreslår jag att man alla i teamet, och då menar jag inte bara utvecklare och produktägare och sånt, utan alla som är inblandade och bryr sig om produkten och se till att den blir finansierad och så. Alla faktiskt sätter sig in i tillsammans
hur de olika målgrupper man har kommer att interagera med appen. Så att man har ett ansikte framför sig när det börjar bli crunch time och man inser att man kommer behöva öka budgeten för projektet och sånt, så kan man hela tiden falla tillbaka på den här empatin man har byggt upp, de historier och berättelser man har hört om hur ens produkt kan göra skillnad i olika individers liv. Utan den här empatiska grunden så tror jag att det kommer bli jobbigt att driva igenom ett projekt, i alla fall om det är som sagt ett av era första projekt som kommer, där det är superfokus på tillgänglighet. Orsaken att det är lite klurigt att utveckla den här typen av applikationer, det är specifikt för att tillgänglighetsteknologierna är väldigt olika implementerade. Jag brukar säga att det är nästan som att utveckla för webben i slutet på 90-talet, i början av 2000-talet, när de flesta webbläsare betedde sig väldigt olika. Så känns det lite fortfarande, speciellt när man utvecklar för desktop. På mobila enheter så är det lite mer att skärmläsaren inte beter sig på det sättet som står beskrivet i dokumentationen, om det nu finns någon dokumentation överhuvudtaget kring hur man ska implementera stöd för olika typer av funktioner i TalkBack och VoiceOver. Planeringsstadiet är superviktigt därför. Man ska gå igenom appen, förstå hur den är strukturerad utifrån i princip data, skulle jag vilja säga, så att man vet att all information som behövs finns tillgänglig för en skärmläsare. Det är lätt att missa när man bara har jobbat med någonting visuellt, att vissa saker behöver man kunna kommunicera på annat sätt än med symbolik och så vidare, och då är det viktigt att man har tänkt igenom sina vyer så att de innehåller all den datan som behövs kunna presenteras. Så man behöver planera, jag brukar kalla det pen and paper programming, där man i princip skissar appen på papper först. Jag gjorde faktiskt en liten modell av det här. Jag ska inte kanske visa det andra så mycket, men det här är till exempel en modell som man kan göra bara för att förstå. Det här är ju inte bara då en vy, utan det här är ju lite vad som finns i systemet. Att systemet har 0 eller flera användare som har 0 eller flera böcker. En bok känner till 1 eller flera författare. En bok har 0 eller flera bokmärken. När man börjar fundera på det sättet så vet man ungefär vilken typ av... Så att man har en komplett bild av vad systemet behöver kunna representera. Inte bara i grafisk form. Utan även när man ska låta den bli uppläst av en skärmläsare till exempel. Efter man har gjort planeringen så vet man vilken data som ska kunna visas både på skärm i form av grafisk representation, men även i form av prat. Och då är det dags att börja hitta komponenter. Och i det här fallet så kan jag säga att använd Material på Android och Material på iOS också, eller UIKit. Vad jag har förstått så är kanske inte riktigt Swift UI klart och färdig bak den. Men förlitar inte på att komponenter, alltså UI-komponenter, ska fungera bara för att de kommer ifrån stora företag eller liknande, utan gå så nära plattformen som möjligt. Använd så mycket av de komponenterna som existerar ifrån Google och Apple. Och är det på desktop så använd så mycket av det som finns levererat av vad det nu kan vara, Google, Microsoft och Apple. Precis som ni ständigt hör på webbplattformen, använd er av de elementen som finns definierade i HTML-specen. Och när ni har valt ut komponenter som kan visa den datan som ni har hittat som ni vill kunna visa, så validera de här komponenterna med alla teknologier som ni stöter på. Och tänk nu på att både iOS och Android-appar också kommer kunna användas på Windows.
Och specifikt då Android kommer kunna användas på Windows och Chromebooks, och i fallet iOS så kommer de också kunna användas på Mac. Så validera komponenterna innan ni börjar med utveckling överhuvudtaget. Och sen när ni har hittat komponenter som inte finns, där ni behöver bygga egna, till exempel trädkomponenter finns inte, vad jag vet i alla fall, på Android och iOS. Då kommer ni behöva göra dem själva. Och utifrån att ni har gjort en lista över det jobbet som behöver göras, så budgetera efter det. Och sen när ni har budgeterat klart och allting, så är det dags att börja implementera. Och då vet ni, som sagt, ni vet vilken data systemet innehåller, ni vet vilka komponenter ni kan använda som faktiskt kommer funka i slutändan för skärmläsare och switch access, säger vi. Sen är det dags att börja implementera och validera. Då implementerar man lite i taget såklart, det är agilt det här. Och sen så validerar man löpande själv genom att bara stänga av skärmen. Det finns både på iOS och Android, så kan man stänga av skärmen via olika typer av genvägar. Och kan man inte själv, du som utvecklare och UXare och vad det nu kan tänkas vara i teamet, ni som vet hur appen ser ut bör absolut kunna navigera den med skärmläsare utan att ha skärmen på. Kan inte ni göra det, så kommer ingen annan kunna göra det. För ni har ju i alla fall en referens av vilken data som finns på skärmen. Så stäng alltid av skärmen. Gör det här varje gång som ni testar appen. Testa med och utan skärm på. Och gå tillbaka hela tiden och förfina och fixa. Självklart så ska man ju också försöka att få lite hjälp ifrån kanske MTM, Synskadades riksförbund, Daisy, vem det nu kan vara, som kan vara behjälplig, och där man kan få människor som faktiskt är användare av de här hjälpmedelsteknologierna. För jag som seende till exempel har ingen aning om hur det är att vara blind. Jag kan inte, även om jag kan försöka och emulera det genom att stänga av skärmen, så kan jag kan inte ose saker jag har sett i mitt liv, såklart. Så hittar man människor som faktiskt lever med den här typen av svårigheter, eller vad vi ska kalla det, så är de såklart de man ska testa. De som ska vara testade av systemet, såklart. Vi kan ju bara, som sagt, försöka att emulera och använda empati. Men i slutändan så måste vi ju självklart också checka av med de användarna som vi riktar oss mot. Det här är så superviktigt, hörni. Jag skulle säga att av det viktigaste här, så skulle jag ju säga, lägg ner mycket tid på det här. Jag vet att det inte är så poppis nu i de här tiderna med agila mjukvaruprojekt som kanske inte tar planering och sånt på lika stort allvar. Men i det här fallet, speciellt om det är projekt, om ni inte har haft det här typen av fokus innan, så lägg ner mer tid på planering, pen and paper programming och validering av komponenter, så att ni vet att när ni väl börjar och implementera, så kommer ni inte stöta på problem som gör att ni kommer behöva backa tillbaka många steg. Och för er som UXar och sånt och designar appen, försök och återigen fundera över data på skärmen, vilken data som finns på skärmen, och fundera över någon typ av ramkomponenter som behövs för att visa den här datan. För det är mycket enklare att lägga på animationer och du vet, rundade hörn och skuggor och färg och sånt sen på en väldefinierad vy, än att göra tvärtom, där du har någonting väldigt snyggigt med snygga animationer och whatnot, och sen så visar det sig att det blir väldigt, väldigt svårt att kommunicera det till exempel till en icke-seende publik. Så tänk på det när ni sitter i Figma och drar och sliter i boxar och sånt. Att tänka, jag kom på en bra grej i morse. Jag skulle vilja kalla det progressive embellishment. Man brukar ju prata om progressive enhancement. Jag tycker inte det passar i det här fallet, för du ska inte lägga till mer features för de här personerna som behöver extra stöd när de använder appen. Alla features ska exponeras för även dem.
Men embellishments kan du ju lyxa till med för för de målgrupperna där det ger extra värde. Och när jag säger embellishment så menar jag då typ rundade hörn, skuggor under lådor och whatnot, som självklart är viktiga för en viss målgrupp, men gör det, lägg till det i ett senare steg när ni vet att allting underliggande fungerar. Allt det här kommer göra till faktiskt, om ni följer den här lilla listan, så kommer förmodligen eran mjukvaruutveckling och om ni inte redan gör det såklart, vilket ni förstås gör, men så kommer eran mjukvaruutveckling säkert att bli mer förutsägbar och lätt att planera i vilket fall. Hörni, nu har det säkert gått 10 minuter och jag är så himla glad. Hoppas ni såg någonting värdefullt i det här. Jag hoppas att jag lär mig mycket av er också. Jag har glömt och inte kunnat ta med 1000 saker, så har ni frågor så plinga mig. Men det här är nog vad jag hinner med. Så tack så mycket hörni och ha en trevlig dag.